David flyger alltså. Hur känns det så här dagen efter första riktiga matchen med Munka innebandyklubb? Ja, det hade väl skönt med vinst där, men vad kan jag säga? Det är kul att Andersson och Persson här med oss i alla fall. Ja. Så jag hoppas de är här nästa match också. Det är inte första gången du spelar Division 1 innebandy, va? Nej, man är inte direkt 20 längre liksom. Men det känns bra. Vilka klubbar har du tidigare spelat i? Jag har varit i Stockholm en vända. Det är därför jag har så bra skånska. Och det får man ju höra. Man fick köra lexikonet de första veckorna liksom. För att förstå vad alla säger i laget. Hur känns stämningen i laget annars tycker du? Som du kommer det känns ut bra. Det känns bra. Förutom att man ska försöka lösa danskan nu då. Nej, det är kul att få vara här än fast man är i Stockholm. Vi väntar Fagerhult på lördag. Vad tror du om den matchen? Det ser lite bättre ut nu än vad du gjorde i senast. Lätt 3 poäng. Ja, det tror jag. Och 3 poäng för mig också. Tackar vi.